tillbaka så går ni fram och ber om en stämpel. Ja, men jag har min telefon. Ja, kan du visa den också? Ja, tack. Jaha. Vem ska Claudia ha fått stämpel?
ställa i ordning, så ska de knyta på vi andra. Thank you.
inte gå för bakhjulen men sånt. Nej, det vet jag inte om det går, men jag tror inte. Mycket osannolikt, ja precis. Om du bromsar hårt så går det på framhjulet. Ja, jag behöver inte bromsa så hårt. Det är din egen cykel? Ja, ja. Den var fin. Ja. Men är det en nytillverkare? Det är det va? Ja, det är en nytillverkare. För den är ju aluminiums. Den är för start. Fälgen runt här. Ja. Och det är fest. Ja, det var en fin. Ja. Kan man köpa sådana? Ja, det går att köpa. Okay. Ja. Det finns 3 tillverkare i Europa. I Europa? Ja. Så men du får ju ha en hög hatt ska man ha när man tycker man får. Jag hade det förut, men jag tänkte skulle ja, du en ta en sån idag. Ja, den blåser inte av så lätt. Det var det, jag cyklade hit från Hyllingen nämligen. Ja, så det var lite blåst på. Ja, ja det var fint. Ja. På fot kör du med en sån 20-25 max. Ja. Ja. Kan man så det blir utväxling igen när du har den. Ja. Ett varv på trampan är ungefär 4,5 meter. Ja, så du kan växla lite där med att spela den upp. Ja, du... Nej, det här gör man ju när man gör en inställning på den. Det är när man tränar, eller sätter in den så man får rätt avstånd från benen. Ja, ja, så det stämmer med höjden. Ja, precis. För du når inte ner till backen. Nej, det är inte. Det är som en äventyrsmotorcykel. Den når man inte ner heller. Nej. Den får man klättra på. Ja, det kan man göra väl vara så. Ja, men det är roligt. Ja. Och rostfri är det där. Det kostar en sån, det kostar 2000. Ja, det är det. Ja, det är det. Ja, det är det. Ja, det är det. Absolut, det ser också fin med sig. Spelar I aldrig? Va? Spelar I aldrig eller håller I bara paus? Ja, vi har kommit hit på hållet. Kost, nej, vi ska spela klockan 12. 12 är det, ja. Det är 2, 4, 6. 7. 7-mansorkester. Den är en 6-tätt, men det är vi är 7. Ja. Ja. Det gäller. Och sen kommer folk och dansar till. Ja. Ja. Kommer klockan 12. Ska jag. Vänd rätt upp.
tävling.
Det har jag inte. Jag har ju tagit det i pappret som har jag gått för ett tag. Thank you.
detaljer nu pratar om, eller hur? Jag får inte det, jag får bara ge det här. Jag får det själv, jag får det själv.